Oj, titta vilken fin bil. Det är inte roligt överhuvudtaget. Alltså, vi har fått 10 000 gillningar. Producent Hanna! 9000 gillningar på MVA. Tyst! Hallå, tyst, tyst, tyst! Bara ett zoo. Alltså, du fucking cry. Tyst. Är det Thomas som kommer och spelar in Thomas och bara... Jag vill se. Han vill gråta så jävla hårt. Men sluta, vad kommer hända nu? Nu får vi in ett zoo. Jag behöver papper. Oj. What the fuck is going on? Är det bara ljud eller va? Where is my zoo? Ja, du så. Jävlar vad du grät. Det kommer nog lite som helst, antar jag. Kanske. Jag väntar på mitt sång. Okej, där hörde vi något ljud. En tigercheck. Alltså, det är ju ett annat djur nu. Och det är när som helst komma in ett stort zoo med massa djur springa runt. Jag vet inte vad som Manfred, alltså du pratar med dig själv. Du vet det väl. Jävlar, han bara... Det är min ko. Nej. Så jävla söt. Men sluta pussa mig. Nu kommer det. Nu kommer det. Draperiet rör sig. Skitelen full. De är då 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 då. Na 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 na. Nu måste jag ava här med dig, Thomas. Ja. Vi har ingen mic, så jag får sitta så här. Producent Hanna. Och hoppas att jag hörs genom din mic. Det gör och syns nog bortanför giraffen. Tack alla ni som har kollat på oss ikväll, eller på de här härliga människorna. Ni som har hängt med oss under hashtaggen 100% vaken. Och vi hoppas att vi kommer tillbaka. Och till er som har undrat, det här är producent Hanna. Är det helt? Hej då, och hörni, godnatt och sov gott nu. Ja. För det ska vi göra. Puss och hej! Hej då, tack så mycket! Glad sommar! Ja. Får man ta sönder den?